Jonas Bäcken. Yes, yes, yes. Dorman som är Vad var det mer än Bloodfang som droppade? Brathead. Va? Nej, Brathead. Ja, nice. Singer, Ring of Binding och sen dubbla bags. Fan vad nice att droppa tankhjälp. Det är de två högsta nu som vinner, va? Eller ska vi ta en i taget om man vill bidra på fler än en? Så slipper du bli fattfackad. Passa på att repair också om ni... Köp regent. Jag fan. Okej. Vad tar vi? Syringorge eller? Burning Steps är mycket mer safe. Man kan reparera i Burning Steps, eller hur? Ja. 76% säkert. Vi har 100% säkert. Någonting som har ballat ur med questen. Ska vi fixa buffen i Stormwind? Verkar inte som NPC:sen håller nu. Kan ni hålla 5 minuter på den? Ja. En annars springer vi bara. Jag kan aldrig minnas 100 meter bort spel i Sulpe, spel i Ape. Sen man kan gå och klippa av hans feeden. På hans plats ett steg närmare. Tack som fan för follow, Gusten. Amen. Rullar streamen som du ska nu? Jag undrar, det var något problem med... Du har något problem med kopplingen till Twitch. Det är en god chans, va? Var det inte Burning Steps? Kan jag säga det? Jag sa fel. Motherfucker, you're not paying my mind. Never. Never.
från 3 till nu, varför tycker jag? Låter som launch day typ. Jag åkte hem från jobbet sista veckan. Logga in till logg 3. Nu kommer jag in om 2. Hällan efter det tänker jag att stänga av datorn och mer. Jag är inte på WoW dygnet runt. Sätt en katt som går över tangentbordet. Ja. Kan jag få en invite där på Drahlhus? Tack. Vi kommer ha folk som kommer droppa in allt eftersom. Så att får vi, ja, 3-4 personer ska inte vara något problem med Ragnaros. Majdomen tror jag inte heller ska vara något riktigt problem. Det kanske kan ta lite lång tid när vi har mycket healers. Låta den fighten vara lång så ska behövas. Hej Jimmy. Hej Fille. Det är något strunt, jag kan inte kolla om den ligger uppe på Twitch på andra datorn. Jag hoppas att det rullar. Det är mycket hårt där. Det är inte framme än. Robba blev lite hård. Jag vet inte, jag kan inte skriva i chatten heller. Jag vet inte vad det är. Precis. Och allt ljud hörs som det ska, eller? Nu får jag bild. Vi har ingen repair bort idag så folk kommer ihåg det. Ah, okay. Men jag ska visa det bästa vägen. Kolla här ut. Totel hoppar. Bra. Vet man kan det... simma in i heter Molten Core. Då vet jag att det inte är fel på det här. Man simmar bara in. Kommer man under fönstret där? Så kommer man in mot en kort. Det är ju fantastiskt. Ja, så kommer man från Burning Steps-vägen så kan man hoppa in innan man kommer till Tengårdsingången. Haxar! Sätter på att jag kommer dö. Ja, jag tänkte det, för vi kör så. Titta. Fan, vad fint. Det var fint. Drallis. Tror du att du kan tanka trashen här inne? Stäng av den där damagemoten. Ja, grymt. Vem är Gustav? Om jag inte överdrivit det. Frågan är, vill vi hinna dig? Ja, det är bra. 13 min killar, han smäller.
Du hörde Synge droppa du, Fio. Så du är inte ensam om lövet längre. Nej, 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 men det här. Ja, fan, metal ska ju spelas högt, högt. Men jag kan ju... Ja, jag kan ju sänka lite. Då borde vi ju ta med någon och sälja Synge. Tills vi får upp våra. Vi nu behöver guld, det vill Den är väl bopp? Ja, men man tar med folk i raiden. Ja, det är därför man tar med en hunter i raiden. Det har du jätterätt. Ja, vi kan börja pulla. Eller vet du, det där lyssnar inte. Data, du behöver tak. Ibland säger jag bra saker. Ja, då kör vi. Kan vi få upp Salvation? Tankar de med på varandra, de här guyen. Vi kommer att ta över brovägen här. Eller hur? Vi kommer inte ta snabba vägen. Lyssna folk. Fan. Vi summonar dig. Sompa ner. Titta, nu är jag fan honored med dem. Det är ju nice. Simon Amarth. August. August. Det låter så... Fy fan, vad segt håll ni. Det var bara Fett som hoppade. Lidemary. Ja, det var ju... Alltså, köerna idag var ju... Det var ju fan oväntat, alltså. Det skulle bli så pass. Så, kör. Jävla omställning. Jag har precis späckat om till daggers och jag har aldrig riktigt kört som daggerspäck. Så först tankarna på varandra. Liksom ska gå in i healing-späcken, hade vi tanken då? Du kan splitta på dig tank. Eller har du tanken nu? Ja, jag har den på. Jättekonstigt. Det är klar med det. Tar vi sen efter nästa mob. Man håller på med slice and dice. Droppar ju ingenting när jag spelar med mina Dane-grabbar. De får gear i dock.
Jag bara pullar på. Det är fan stört. Ja. Kör, kör. Tankar på varandra. Ta ett snabbt nu. Mycket dispens som vi inte får. Ta ett. Dog adsen här. Men jag tvärdog av det, jag tror jag. Okej, då får du tacka. Ja, jag tror han har droppat. Han var bättre, jag har inte tillräckligt. Han gör sådär just nu. Jag tänker. Kan jag gå och gosa, hur är det sen? Ja, jag missade ju in time DKP-bonusen med 10 pers stod framför mig i kön när det hände. Det var ju lite sådär. Men man får ju skylla sig själv att man loggade in 30 sekunder för sent kanske. Det är inte min dag idag. Vi kan testa bara att Mili byter tag på Castus fortsätter på Firelord. Om vi inte får med den. Ja, om vi inte får två. Då finns det inga add-on för att hålla koll på Slice and Dice. Det hade ju fan varit fantastiskt. Ja, Skampe drog ju hem Bloodfang Hood. Hugga i tanken på varandra. På Onyxia. Och jag budade ju på den såklart. Men han budade ju fan dubbelt så mycket som mig. Så. Men, då kanske jag kan dra hem Daggers istället om det droppar. Gillar hur magerna poppar Arcane Power innan tanken har plockat upp dem. Det låter som man förtjänar att dö. Ja, lite. Weak hours. Akta att till vänster som inte pullar den på. Får inte glömma att släcka vatten eller elden eller något. Ja just, har vi någon rogue som kan gå fram och ge? Jag har ju inte vattnet då. För jag tror man kan göra det stealtha.
Är någon som kan släcka här vid Gehennas som Rogue? Ställpa fram. Jag har inget vatten än. Jag okay. kommer dit. Jag tror inte det går att göra det ändå. Jag tror att det kommer att fag. Men då går vi då denna. Jag tar jättarna först kanske. Den destroy så tanken om inte på varandra. Jag syns att det inte går att få upp Twitch-chatten över spelet. Det är lite svårt att läsa samtidigt som det händer saker. Mm. Jag får kolla i kolla med Rogue sen om det är någon som har någon koll. Här är också konstigt. De här börjar bli gröna. Då var det beror på. Bara var så igår helt plötsligt. Hej. Vad det hända saker? En destroy så tankar de inte på varandra. Vart är fällhårdelarna? Yes. Mm. Mm. Slut. Mm.
Ah, förlåt bara, för jag såg inte att du skrev det. Snodde din karma där. Jag tror vi kommer förbi dem här nu. Lite bättre damage ändå i alla fall. Förra raden låg ju här nere någonstans. Osäker på dem där dock. Vi måste ändå springa ut här sen, så ta dem för säkerhets skull, det här packet. Men, ja, det är väl om man lär sig spela och skiten så... Det är dubbla destroyer, så dela upp dem. Ruffs, kan du ta trekant? Absolut. Eller kommer vi förbi? Nej. Är det någon som har några önskemål på musik? Metal, såklart. Skriva låtar för att lägga in i listan. Tankar de på varandra för en gång sedan, så vi kan kliva dem. Oj, spring inte iväg. Ja. Då går han hem. Jag behöver inte bli banishad i Angle. Min resistade. Tanken bort från Raiden. Tack för follow, Stormjoinus. Grymt. Kan jag få lite res? Dåligt med resten, boys. Ja. Disfear, har du några önskemål om låt, kanske? Jag har fan inte koll på den.
Försök att flytta dem lite från Banish-torget om det går. Jag kommer inte bli banisha målet så ta upp det sen. Vi banishar bonum röst när jag kommer upp om det går. Ah, fan fick jag inte vägen. Rövpung! Okej, vi väntar in här lite nu så vi får lite fokus efter den här mobben. Så alla är med. Ja, ah, all right. Oj. Ingen tycker att trash är kul, så... På Revered man får, vet jag, det vattnet som man kan återanvända, eller? Buffa lite snabbt nu. Jag tror vi ska kunna komma förbi den här parken. Så jag kommer... dra en ready check, se att alla är redo. Ha manus och så fortsätter vi igen. Ja, så kan det vara. Så får vi upp fokusen. Okej, fortsätt. Tuggar upp så jävla sakta. Kom ihåg att spela data jämst efter märken på sig. Kom inte bli banisha. Kom ut av fan. Jag. Ja, vi tar en liten paus här, spelar vi och August. Fick du Gust? Ja, fortsätt.
in där. Ja. Det sista första. Kom inte upp ännu så. Rufio, kajtade du Ads på Majdom sist, eller hur? Men du spring... Jo, jag tror det. Men du springer bara åt det här hållet med den mobben. Sen han kommer han ha lys på sig, så han kommer släppa efter ett tag. Så säger du bara till när han släpper. Helvete! Triangel släpper nu också, jag har ingen rebanish. Vi har ingen banners på triangel nu igen heller, men det är en 15 sekunder kvar. Det räddar det i alla fall. Tror vi kommer över buffs nu innan nästa pack. Men de här har vi hittat, jag kommer inte ihåg vad man kan kalla dem på axeln, de one-shot och det där.
så du kan köra. Oh jävlar. Wow. Tio sekunder på måne. Ta upp måne med data. Så. Är det några fler önskemål på låtar eller? Den här bossen gör nu. Han heter, man ska döda adsen på honom. Det är 8 ads. 4 kan man chipa, man dödar 4 ads så går inte att chipa de adsen. Se vad mer. Det adsen har också. Det är reflektiv aura. När de lyser vitt, då har de 50% chans att reflekta spells. Då slutar man kasta. När de lyser svart, då har de melee reflect. Då reflektar de 100 damage på varje attack du gör. Så lyser vitt, då slutar man kasta. Lyser svart, då slutar man melee. Absolut, Melde Satan. Vilken låt? Det kommer nog bli en rätt så lång fight som de här. Alla mages har sina targets. Ska jag kajta, säger du? Nej, du ska kajta mån. Bara springa runt med den? Nej. Det du ska göra är att springa ner mot bron över, vet man, över Golmag. Ja, honom. Och sen springa iväg neråt där. Han har en leads på sig, så han kommer släppa efter ett tag. Men du ser till att han släpper. Ja. Så har vi någon som kan plocka upp honom. Ghost, vem var det där? Ghost eller? Data igen. Ja, kanon. Så jag löper med bron och sen till slut släpper han och säger hoj. Så vi hade en... Gust, du ser att du hade triangel och... Eller inte triangel, vi säger cross. Ja,
Det du kommer göra, han kommer teleportera in dig i den där lavan mitt i, så du kommer springa och taunta honom och hela tiden. Han gör hålla bort ifrån raiden alltså. Ja, han gör inte så jätteont. Jag vill ha solstone på timeline och låt oss säga data igen. Vem tar du då? Jag tar data igen. Sen en annan så vi vilken vi vill komma träffs på. Jag kommer annonsa sen vilka target vi tar efter Skull och Cross. Jag kommer marka upp dem. Det kommer antagligen bli Stjärna och så. Mage, ni kan gå lite närmare så ni är med på er sitt target. Man får ju aldrig bli range på. Om vi inte går närmare. Jo, du får inte gå där fram hit. Range. Var med nu, grabbar. Låt dem få några sandas innan vi kör. Han är råsnabb! Hoppat ner! Nej, jag misslyckas. Jaha! Man mäter upp månen. Jag tar han när han kommer. Han kommer redan nu. Ja, han kan innovation tanka. Jag tar han. Fälda, jag ska sluta springa. Jag tar han lite. Gryss. Är någon healer med mig här nere? Kom upp! Nej, jag kan köpa det. Jag är slowat. Elis lite. Du är kipa Todell, du måste hålla i micken alltså. Ah, sorry. Tar vi cirkeln nu. För den är mitt i raiden. Plockar du upp den nu? Va? Har vi, vilken tank hade vi som inte hade tagit? Jag har markat upp skall nu. Gust upp skall. Fan, titta! Nu ser det ju fan lite bättre ut. Fan vad nice! Efter så tar vi upp trekant. Ett gust upp trekant. Kan någon vara med och ta upp, vi heter det, Diamond och Stjärna sen? Nej men vad fan, jag skulle precis dra Vanish. Kommer vi dö Diamond nu? Diamond. Har vi någon som tar upp Stjärnan? Jag har Stjärnan. Just, kan du ta Stjärnan nu? Just, ta Stjärnan nu. Vad rörigt det var idag. Tar vi Stjärnan sen efter? Och sen efter det, vi heter det, Måne. Du kan komma dit, nej men med din Ugozu. Så har vi bara en kvar.
länka all loot för en gång. Finkel! Folk började springa till. Tror ni att vi kommer att se några präster som ska rolla nu, eller? Okej, boys. Skampelina kommer att rolla ut i ögat så att alla präster viskar till Skampelina, inte till Sayai. Är du med på det? Ja. Nej. Ja, men lugn, Mr. Watt. Softa en tills jag får rolla ut skiten. Nej, jag såg inte så. De var satt. Gäller det, vd? Men du ska få några ML extra dig, eller? Ja. Tänk på att ni ska få ett liksom whisper tillbaka av mig, så utropstecken, bid, mellanslag och så budet ni lägger. Är det mellanslag på bidet? Utropstecken, bid, sen mellanslag och så ser vi fram. Så frågetecken. Yes. Alla bidda på något site. Wow. Ha alla bidda som ska bidda. Men. Vad fan. Congratulations. Grattis, grattis. Och då ska man skriva i nedre vänstra hörnet item cost innan man trycker ut den bara. Ja, precis. Annars kan vi redigera sig. Det är lite alltså, lustigt då. Det hade kunnat gått på en 35 roll. Jo. Grattis. Grattis. Se. Är det någon här som aldrig har gjort Ragnaros? Skriv i chatten då.
Okej, Fälldagar, så kommer jag berätta lite vad som gäller för dig. Och sen kommer jag gå ut lite hur vi kör. Ja, Hunter, eller Range kan inte ta aggro på Ragnaros. Vi kommer ha två tank som tankar. Därför att då så slänger han upp alla milis i luften. Och då springer off-tanken in. Tar upp aggro. Jag gissar att vi kommer köra data Jens nu, va? Sen lite random så kommer han skjuta ut på alla range en AOE som knockbackar. Så det vi kommer göra är att när man stackar 2-2 alla range och sen en 10 yards ifrån varandra. Ska se vad mer. Sen kommer han efter 3 minuter han submerged. Men i alla fall, när han submergear då kommer han spåna sans. Det vi kommer göra att i Hunters innan, och ni hade försökt att stå lite som här någonstans där ni DPSar nu, så lägg ner frost traps runt det här området innan han submergear, för annars har ni en massa adds som kommer resist innan för en death. Annars har ni bara honom att resista mot. Och sen så placerar vi Raiden här borta. Alla som kan göra någonting mot Sans, fira, banisha, stanna, warriors typ en sköld och taunta dem, mages, frost, nova, ja, vad som helst, bara kontrollera dem. För de kommer in i range med mana ljuset så mana börnar dem. Och vi kommer marka en i taget som vi kommer döda. Har vi fixat healing targets? Eller håller vi på med det? Ja, det går inte så bra att prata när man är mutad nu. Ja, paladina är utsatta på tanksen. I övrigt kör de andra som vanligt. Och kompensator och Dane hamnar i meligruppen. Så får vi in en fear ward, eller fear ward, så får vi in fire resistance aura i meligruppen också. Nu ska vi se här, ja, man kan ju poppa sin första fire protection redan nu. Vi nya blessings i alla fall jag behöver det här. Ja, vänta lite, Sajaj. Ja just det, vi måste ha loot. Vad är Milis fire saura förresten? Ja, ni har fixat. Kanon. Ska vi se här, jag tror. Eller vänta, Huntersarna kommer inte kunna så i range. Aura, eller kommer de där? Till Milis. Det tror jag inte, beror på vars vi står och vars nej. Men då skiter vi där. Tummarna och säga.
Har vi ungefär hur healer ska placera ut sig också för att kunna nå alla i range? Vi kan då göra... fulla buff som folk saknar nu. Här har vi också paladins som slänger upp wisdom och light på. Ja, det är därför vi står i minigruppen. Ja, just det. Bara. Tankhealet kan börja. Och sen kommer ihåg stacka 2 och 2. Vad är command nu igen för att få upp range? Slash range. Och sen så skriver du in... 10. Precis. Kom ihåg, stå 2 och 2. Ranged. Då har en red check, vilket som allting är klart eller? Det är kombat eller? Har vi sagt vem som skriker upp nu? Konstigt att det inte går i... Ska jag göra det som vanligt eller? Men jag ska försöka hålla koll. Vet ni, vill ha in Gose innan Mili springer in eller hur? Skampelina kan hjälpa till. Men så att jag tänker rätt att Gose ska vara inne innan Mili kan springa in. Ja. För att annars jag ser Gose Bob härifrån. Ja okej, okay. Ja men sköter du då, det är bättre. Han måste vara inne efter slaget och skönt. Då ska vi se, någon kan gå fram och prata. Kom och ta in en firepot. Shadow Priest, ni kan gå lite mer åt höger. Så får vi upp lite mer plats. Och Hunter, jag tror att ni har tillräckligt long range för att kunna stå här borta där jag hoppar nu. Så har ni jättebra för knockback. Och försök att springa tillbaka till den platsen när ni blir knockbackade. Så ni inte blir kaos. Det bara går full av vänk. Mili ut. Mili in. Ju mer damage vi gör, desto högre sannolikhet att vi downar innan submerge. Pumpa damage alltså. Rör på en kara. Mil ut. Ska vi gamma trö som en kara? Vänta. Vi sköter det. Mil in. Mil ut! Bob är tillbaka, eller? Bajset.
Sajset! Nej, jag tvittar uppe va? Eller? Prata ens tankar. Chilla, ni kan inte gå in än. Gosu, kan, kan vi komma till på kom? Ta det alltså tank. Kan vi komma till på Gosu? Softa Mil. Ja, Mil ut. Nej, ut softa. Vi blinkar denna. Ingen chanser, chilla. Nu är jag på igen. Gå in. Har vi ingen CR på Gosu? Mil ut. Mil ut. Alltså, bara komma till det. All right. Nära. Fitta. Ja, jag resetar va, vi har ingen tank så... Ja. Kan vi få DI upp om det är möjligt? Är någon som kan lägga upp Divine Intervention, eller? Jaså? Kommer då? Var det bara otur på Gosu, eller vad hände? Jag hade cooldown på... Ja. Dör bara. När vi ser egentligen att det är wipe, då ska man bara försöka dö så snabbt som möjligt. Ja, det är inte någon som dessar eller? Ja, vi har det i uppe. Så, vi kan börja dessa. Mm. Ja, hoppas. Jag ligger lite weird på. Om vi fortsätter som vi gör nu så har vi ju chans att komma in. Ufto, jag tror att du får springa in, för ingen kommer att kunna komma och resa. Alltså jag tror vi kan sprida ut oss så jävla mycket bättre igen. Vi hade så gott om utrymme. Se till också att man står på varandra ordentligt. Så man inte står lite bredvid, för då är det större risk att man börjar flyga av sig.
se om ni kan rassa mig och Goose, hur vi ligger lite oskönt här vid rank. Jag ligger uppe på ett berg och Goose ligger lavan bakom. Man kan ställa sig på kanten här i lavan så borde man kunna se oss på. Ja, jag har det. Vad är det där bakom? Ja, det är här vi hänger. Nya ställe. Ja, vi... All right, alla restade börjar buffa upp. Man kan trada Tote för Hellstones. Det är ett mycket bra idé. Vi gör det så här. Jo, men ja, vi håller på att kolla på det där. Om vi ska försöka byta Sandas raid-dagen till någon annan dag i veckan, typ tisdag. För det är ju... Det funkar inte att det är så mycket kö på söndagar. Vi har Solstånds på tank nu när jag hade coolant för att flyet. Yang Najosh. Fan, jag har en sån här Classic Collector's Edition bokad på webbhallen som jag kan hämta ut. Men jag vet inte fan. Det hade ju varit lite pampigt med den där Ragnaros-statyn, men det är fan, det är inte billigt. Tack för follow, Gentonator. Tack, det bara, yes, vad snällt. Fattas bara 18 för att komma upp i 100 nu, det är kul. Ja, du. Vi kan börja. Ställ upp oss. Eller ska du mjuta? Är det någon av Hunter sen som står när... Åh, Mili! Nej! Han har det, ja. Ändå lite aggro. Vanskligt alltså. Jag tror Hunter snart står här borta, så att det inte är direkt nära. Nej, alla får vara i en egen borta. Här kom stålar i dem. Jag ska se här med hur vi ställer upp oss. Vi kan göra så, vänta, vi börjar med, vi kan ha Rufio och, vad heter det, Fildagas här. Sen kör vi Mr. Wand och Bön ungefär här. Sen har vi, jag och Mulkara kan ju stå typ här, eller? Ska se. Det kan nog stå lite mer åt högen i Swan och Bön, förresten. Typ, ja, här var det. Och sen Sayai, vem stod du på nu igen, Sayai? Jag var här för att det var lite mindre healers. Ja, men vi hade rätt lite healers här, så vi får få ner. Men typ, ja, stå ungefär... Ja, här, men där jag står nu. Okej, men då står vi, jag och Mulkara. Undrar om Mulkara når milis där också. Ja. Så, ska vi... Här når jag inte så många. Okej. Och jag vill inte att ni står på varandra. Ska vi se här. Nej, kör brist. Bön eller Mr. Wine.
Fan, 20 viewers, det är ju rekord. Ja, men de måste stå nära för mindplay, det där. Sweet. Men annars står jag typ här, för jag tror nog att jag och Bräcka till Amerikanen kanske står ungefär här borta. Tänk på att det kan vara några som ställer sig närmare Ragge bakom Melie. Till exempel Skogsvarad och Crispini, jag tror inte ni behöver stå på varandra längre om en av er ställer längre fram på den hela uppe. Ja precis, tror du är inte i range för varandra heller. Vi kan dra en ready check. Om det är någon som har någon önskemål om låtar som ska spelas så är det bara att skriva. Kan du dra en kort? Counter. Melee out. Melee in. Buff upp dot igen. Melee ut. Klart en tank. Melee in. Ah, det går fan inte hela det där egentligen. Det går alldeles för snabbt. Combat rest på data igen, så kan någon reitspringa. Nej, du behöver inte. Vi har Chris Bacon. Melee ut. Oj. Så det var jag som... Nej. In, Mili. Hopp. Mili. Mili in. Rörigt idag. Lilla ut på... Nej, inte än. Nej. Jag hittade ju såg inte mig. Pumpa lite damage att vi får ner det här innan som mergen. Lilla ut. Lilla ut. Mil ut. In. Yes. Into position. Oh shit. Samlas. Ni vet att ni ska samlas allihopa. Kom igen. Samlas på äpplet. Orange. Här borta kan det bästa lite. Melee försöker inte ta så mycket damage här bara. Den här. Fera, Vanish då. RM, slå på den. Jag försöker plocka upp han här borta. Jag har den där. Slänger in den. Nice traps. Rå i ett av. Åh, fy fan.
Lider med dig. Det här är kryss, andra kryss, försök. Kryss. Här kommer en. Öskalle. Kan ni plocka? Kör kryss först. Bra och etant om du har hos dig. Skall. Här släpper nu. Nej. Där släpper. Då har satt börja springa till position. Ta den du dator, gå så springa till position. Healas till position, alla börjar ställa sig i position igen. När den dör så kommer... Är threaten resetad eller är det bara att börja göra? Börja. Heala Jens. Ja men för i helvete. Kom och press på Jens, kom och press på Jens då. Vänta på Sanders i alla fall. Ja vänta på Sanders. Men det för... ser bra ut så kör jag, kör. Låt Jens upp. Mm. Spinn ja. Ut i... Ta nya pots. Det är segt att man... Nya pirates. Att man får börja om när man blir DC'd. I kön. Så borde det inte vara. Alltså. Mil ut! In igen. John, gå till, kan du gå till höger? Lite. Två steg. Inte du, Jimmy. Ja, oh, där och kom igen. Snyggt jobbat. Miljöt. Snyggt. Fucking nice. Lätt. Onslad Gerdel. Boys. Kom igen nu då. Där i kom igen. En dagger. Snälla. Band snälla. Dragon oh, Saker och Leggard. Fint. Är Band of Swallows i? Ha. Oh. Ja, att droppa det här. Ja, det är väl en första red utan killen, va? Gilda. Okej, det är andra. Men nej, för sig, vi hade några randoms. Ja, så det här ska vara new boss kill date, by the way. Mm. Ja, vi fixar upp det. Och just det. Lämna inte grunden, utan alla får stanna kvar så kör vi. Ressa alla också. Det var skönt att vi kunde göra på 33 pers i alla fall. Gick det dig på korset? Ja, men det är imponerande. Det är bra. Det är riktigt bra. Kul att se. Grattis. Jag satt mig i kö vid tre och jag missade ju som sagt in-time-bonusen med typ 30 sekunder.
Rats. Okej, ställer då så att vi kan ta en print screen. Upp och hoppa, ställer vi Diamond. Ungefär vid Total. Eller vi... Gnom slängs fram. Gnom slängs fram, Humans och Knight kan slängs bakom. Manuel och Knight slängs i gilden. För att man nu ska spela den klassen. Men, hur brett ska vi stå? Ja, men lugn. Alltså, nu är det som en klump här bara. Ställer alla här. Barba Flink får väl genomstoppa in. Och jag vill ge ett big jävla shoutout till Poladia, för jag såg att han sprang och skulle komma att dressa i Tatajans där. Innan Chris han gör det. Big shoutout. Känns som deny, inte det. Nej, inte det. Inte heller det. Jag tyckte du tänkte jävligt dåligt att ställa mig längs. Ska du ju fylla av det? Han har fejl. Explora. Ja, all DKP ska vara utdelad nu och all loot ska vara utdelad, alla kort. Jag slänger upp här. Här är först. Han måste springa hämta vatten. Gör den till Ironforge också, eller? Nej! Ja. Ups, kan inte någon mage komma hit och slänga hit oss till? Det vore väldigt... det kommer komma upp via till invite snart för Tosar Slayden. Ja, jag kommer, jag... Ironforge, eller? Ja. Det är tyvärr 35 sekunder kvar på scenen. Vi får stå. Nej, det är lugnt. Jag ska ändå till jag kör och lämna in vattenkvast. Det var ju tur att det vart så. Ja, precis. Och grimmar med järnslagen direkt. Vi ska köra kort officersmöte här. Så jag kommer mjuta ljudet. Så, under tiden. Är det någon mer som vill önska musik? Som kan lyssna på så länge?
Try the same in all.
Ja, fan, det gick bra. Det vart en wipe på Onyx, eller vet du det, Ragnaros. Men helt okej.
Yes, jag ska lägga ner streamen för ikväll. Tack för att ni kollade. Och glöm inte att följa om ni inte redan har gjort det. Vi kör raid igen på torsdag. Så då kommer vi streama, om inte annat, igen. Så ha det så bra. Hårdrock.